Detta är en trailer med alla doktorer från annat lärosäte som uppmärksammades under akademisk högtid 2021 med Högskolan Väst med svartvita foton på samtliga. De 11 doktorerna är Anette Jonsson, Elinor Tengelin, Fabian Hanning, Johan Gross, Kurt Wicke, Linnea Åberg, Maria Rönnerhag, Monica Egelström, Sabina Kapitanovic, Stefan Nilsson. De 11 doktorernas kunskapsområden är hälsa- och vårdvetenskap, Jönköping University, materialvetenskap, Chalmers tekniska högskola, lingvistik, Göteborgs universitet, pedagogik, Göteborgs universitet, arbetsvetenskap, Göteborgs universitet, vårdvetenskap, universitetet i Sørøst, Norge, pedagogiskt arbete, Umeå universitet, välfärd och socialvetenskap, Jönköpings University, informatik, Göteborgs universitet. Du har just sett ett inslag från Högskolan Väst.